som måske ikke pædofil. Det er i hvert fald i min verden meget svært at forestille sig. Jeg tror, det var et forsøg på at... Luontoa ja niin kuin hyvää eteenpäin menemisen meininkiä. On mukava oikeastaan. Aldrig. Nicky Dick heter en show. Puhutaan, kuinka pitkät perinteet näillä raveilla on? Nyt en osaa ihan tarkkaan vastata. Tala ekonomiska och sådana orsaker som man kan bli beviljad. På den här skivan bär titeln Ballad om censuren. Bakgrunden till visan är följande. Spelas inte så ofta i radion.